Hej, hej! Ja, hej, hej! Och välkomna till Städ i huvudet och Block Team Combat. Yes, välkomna ska ni vara! Varför får du städ i huvudet? Jag fick ett städ i huvudet, det var det första jag fick. Just det. Det var den sämsta plats jag kunde få. Nej, sluta nu. Jinx är med också. Ja, Jinx är med. Han som pratar. Ja. Hej! Hallå! Hej, hej! Hallå! Åh nej. Man behöver två såna här, tror jag. Det som är lite jobbigt med det här, eller det vet vi sedan tidigare, det är ju stressen alltså. Du är ju så stressad, det vet du ju. Ja, ja, det vet jag sedan tidigare. Där har vi en rackare, ja. Mumsfilibabba. Mumsfilibabba, ta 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 ta. Mumsfilibabba. Ta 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 ta. Okej, en av. Det är så jäkla jobbigt i början, tycker jag. Ja. Ja, det är lite ångestfyllt faktiskt. Ja, det är. Nu ska vi se vad vi kan ta med den här lilla rackaren då. Kan vi ta ett dirtblock kanske? Kan du ta? Dirtblock. Kom igen då. Ett litet tratt till. Kom igen, Lina. Ja, du sjunger så otroligt vackert. Kom igen, Lina. Jag bara blir gråtfärdig av no apparent reason. Vad fan, ge mig! Nej. Ge dig! Ge mig! Ge mig det jag vill ha! Där! Kolla! Hörrni. Nej, har vi en rackare. Jag skojar bara. Det var inget roligt! Nej, det var inget roligt alls. Speciellt eftersom jag börjar få grym prestationsångest just nu. Prestation angst. Bra engelska. Good English. I'm so good at this English game. I've learned it in school. Oh, ja. Once upon a time in Svedala, we had a little whippet teaching English in school. Oh yes. He was very good as well, you know. Ja, det var han faktiskt. He was the best English teacher in the world. Yes, det har jag svårt. He was his teacher first at the, when he was like 9 years and old. And I was a little bit of baby. My mother used to rock the integrator. Oh, do, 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 det gjorde hon, ja. Vad fan du, Whippy Dip. Jag ser dig, Jinx. Gör det? Ja, håll dig på din egen... Ja, fan är det? Håll dig på din egen sida. Aha! Axed, mother truckers. Alltså? Vart satt jag den där då? Tack så mycket. Vi har ju liksom dialtet. Liksom, så det är bra för mig där. Jag ser dig, Jinxor! Ja, men stick då! Jag kommer att döda dig nu! Nej, gör inte det! Jo. Vad otrevligt sagt faktiskt. Ja, det var lite otrevligt faktiskt. Det måste jag hålla. Vad är du då? Jag kommer. Du är nästan där. Are you ready for the rage of Whippet? Men, två. Ja, okay. Inte en riktigt. Inte den här. Det är som så. Ni båda sket ner precis. Ja, det men tror jag night vision. Ja, det har man alltid. Aha. I see. Hör du mig, Jinx? Jag hör dig. Ja. Oh! Ja, jag ser det. Jag är på väg till det, sa jag. Nej! Det går ju åt fel håll. Kom till mig, Jinxie. Kom då. Ja, jag kommer. Jag kommer. Så. Men vilket håller rätt håll då? Där fick jag. Nej. Ja, jo, menar jag. Jag är ju längst upp här nu. Nej, ni menar. Men Jigs, försvinn. Nej, jag. Där. Jinxie Pinxie. Jinxie Pinxie. Oh, kolla här. Kolla här. Mm. Ska vi se? Dubbiruppadura. Dubbiruppadura. Umpiruppidura. Sluta. Sluta sjung. Sweeping Edge. Är det så jäkla bra då? Nej. Det vet inte jag. Fan. Jag blir så stressad. Ja, blir inte det. Hey. Fortune nej. Skulle man få på sina saker. Det har varit jävligt bra på diamanterna. Nej! Ditt ägg... Monster. Det är min äggtoddy. Berätta mer om ditt äggtoddy. Ah,
Det där var inte med på. Jo då. Okej. Nu jädrar du, Whippy Dip. Ja. Whippy. Du där. Där. Gud vad långt bort du är. Ja. Ditt gamla fläsksvår. Ja då. Ja då. Ja då. Ja då. Ja då. Varför gick jag inte mot dig för? Är det så illa hos han? Den här omvända psykologin funkar knappt. Det är inte så illa hos mig. Däremot så var det så väldigt tidigt i spelet så att du hade fått känna på käppen till far ifall du hade kommit hit. Ja, det hade jag. Men jag hade ju rätt ganska mycket jag med som inte höll på mig. Det hade du, ja. Hade du inte haft fel block ute så hade jag varit död. Ja. Ja. Dö inte, figurig. Okej, okay, förlåt. Det borde finnas enklare sätt att hoppa mellan folk. Ja, det borde du göra. Det är inte lätt att hitta vad den är ändå. Som där då. Figgen, du är dålig. Tyst. Tyst. Tysk själv, Figgen. Tysk. Tysk själv. Här är någonting. Oh, där är någon. Hopp. Holy moly. Holy moly. Vad är figgen nu då? Det är oklart. Jag ska se. Den måste jag. Okej. Okay. Mm-hmm. Där. Oh! Ohohoho! Det här kommer bli episkt. Epical. Mm-hmm. Bom, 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 bom. Whippet är ute och smyger nu. Nej. Nu smyger jag inte. Han ligger i fosterställning här borta i hörnet. Hoppas jag verkligen. Gud vad elakt sagt. Ja, det var lite elakt sagt faktiskt. Det är okej. Okay. Jag är så stressad som en gammal moster. Herregud, ni är ju aslångt ifrån varandra. Ja, men jag är på väg nu. Bå. I'm on my way. Boop, boop. Figgen? Ja, det är jag. Ta på dig din träarmor nu. Om jag ska. Inte ge han tips nu. Trä-armor. Dirt-armor. Dirt-armor. Är det inte en modda att man kan ha dirt-armor och skit? Jo det finns i Fullcraft. Där kan du ha modda. Du kan ha armor. Trä också för den delen. Ja. Finns allting. Ungar kan också ha armor. Ungar! Oj. Ungar! Ja, unga med. Kryper man fram. Alltså jag skulle vilja kunna skift... Det är någon som har kastat guld här. Kastat guld, hur menar du? Uh-huh. Ja. Ja! Ja, skitsamma. Stress. Oh, snygg outfit, Figgen. Tack. Whip it! Ja? Du vet vart jag är. Och jag vet inte vart du är. Här är någon som har varit. Whip it! Ja! Yeah! Döda mig inte, är du snäll. Jag hör dig. Jo, men titta här. Nej, här kan jag hoppa. Vad säger du, Ings? Det finns ju sätt att hoppa till varandra ju. Jaha. Ah, kolla! GG. I did not know. Oj, det där var nära. Det är den vanliga i... Vad heter det? När man är i Game Mode 3. Jag hör dig, Figgen. Ja, jag hör dig. Wow. Nu är det jag här. Nu kommer den episka fighten. Ja, det vet jag inte. Jag kommer dö skitsnabbt. Oh, vad är det? Järnfingen. Där. Men det här skulle jag hitta tidigare. Lärtes. Original. Yes. Vart är du? Skit i det här du. Bom, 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 bom. Fiskfågel är mitt emellan. Ho, ho! Jesus! Catfight! Hej! Ta bort min jävla limpa! Min jävla limpa! Hur mycket HP hade du? Fullt.
Ja, men du, ditt arseltratt. Ja. Ja, det var roligt. Ja. Då kör vi en till då. En till, gott folk. En till. Oj, oj, oj. Så där då. Fick jag en vill rätt i pallet, fick jag. Ja, det är det som kan, jag fick det första rundan. Herre gissarnes. Vill rätt i pinnen. Jag skulle göra pinnar och då blev det rätt i pinnen. Ja, det blir det. Men. Ja, tack. Förhoppningsvis en lite bättre start den här gången. Mm. Lite bättre? Jag tycker det är sämre den här gången. Oj. Hur kan du lyckas få sämre start? Nej, jag har ju ingen trä. Varför lägger de sig saker när man craftar i sista slotten? Det är ju skitirriterande. Det vet inte du. Mm. Och den måste jag spara. Fan! Farao! Fan. Den dritten du! Den dritten du, Farao! Där ja, kolla här vad man hittar här, hörni. Alltså? Mm. Bums fyller bibblan. Så. Nej. Jo. Vad tog de vägen då? Ja, men slut. Slöra nu. Så ja. Inte roligt. Ja, fick där har vi en rackare. Oh. Nu känns det som jag har en mycket bättre start än vad jag hade sist. Grattis! Du har vunnit 2 kilo grisar. Ja, 2 kilo whippet. Oj. Det är inte mycket whippet. Nej, det är inte mycket. Det är sena arm. Underarm till och med. Vad elakt du är. Ja, men du går ju på gym och grejer nu, så nu väger du lite mer. Ja, jag... Muskelmassa väger mer. Ja, jag kan inte säga att jag har gått ner i vikt. Nej, men det är för att du har byggt muskelmassa. Jag kan ju inte säga att jag har gått ner i fett, om jag säger så. Byggt muskelmassa. Ja. Det var ett roligt då. Jinx har aldrig tränat samvetet, vad det betyder. Du, jag ska dra på nästa vecka. Jag har faktiskt hört rykten om det här med träning. Jag ska gå dit i alla fall. Gå dit och titta. Ta en bild, lägga upp på Instagram och sen gå hem. checka in. På stället. Lägga dig i bassängen och simma och leka blåval. Mm. Oj, fan. Been there, done that. Yes. Lek blåval eller lägga till en bassäng? Både och. Jag får så roliga bilder i huvudet när du ligger på rygg och simmar och så tar du vatten i munnen och sprutar upp. Det var precis den bilden jag också fick. Sluta nu. Kan du inte göra en vlogg där du leker blåval? Nej. Den hade ju fått mycket visning. Banar inte vad som hände sen vlogg. Sluta nu. You are so mean. Mm-hmm. Ja, men min green machine. Min machine. Där. Ooh! Sluta oroa dig nu. Ungjävel. Ungna jävel. Ugne. Jag kan inte ta någonting här. Nej. Bara en sån sak. Nej men. Nej. Jag behöver en till. Vad fan? Är det någon som har trä eller? Jajamän! Ja då. Kom hit, ska du få smaka? Nu är det folk som säger, men Figgen, du gör fel när du enchantar, det är därför det är så dålig. Va? Fast de har ju rätt. Ja, jo, det har de. Och det här kanske är bättre. Vad enchantar du då, din gris? Ursäkta, förlåt, vad sa jag? du ska ju strypitsch. En tjatar du då, din gris? Alltså, du är en vidrig människa. Ja. Tjata! Nej, inte håll på ost här nu. Nej, jag försöker inte göra det i micken. Håll inte på ost här nu. Osta inte i micken. Ew. Nej, men snälla. Ja. Bara spel. Är det mitt barn? Är det den? Nej, det är en sån jäkel. Tackar. Den tackar jag för. Åh! Jag känner nu, jag skulle vara lite snabbare, tror jag. Sharpness 3, är det bra? Är ni redan så långt? Sluta nu! Det är redstone ju. Och titta där! Och titta där! Jag tittar där, så får ni se. Ja. Ja! Ja. Så vi håller på dem! Där har vi det, ja. Ja. Ja, jag kommer ifatt. Gör du det? Gör du det? Inte bajsa gångarna nu. Fuck my life.
Nej. Så ja, äntligen. Stenpicka. Ja, men vad i helvete är det här? Det är Minecraft. Stenpicka? Nu driver du med oss här. Ja, en stenpistol alltså. Mm. Det är roligt. En liten, liten picka. Nu har vi... Så ja. Getting wood. Är det någon som hör att jag är en chant? Annoying. Så. Det kan du vara. Ja, det gör jag. Nu skiter jag, nu går jag till attack. Nej, det gör du så... Jinx är först på listan. Där du. Det är inte för att jag inte tycker om dig, Jinx, utan det är bara för att jag vet att det är lättast att döda dig. Ja, men det... Ah, ja, varför ens... Haha! Nu kan jag andas under vatten. Du bästa man. Great success! Åh, oh, herregud. Tjup, tjup. Boink. Tjup, tjup. Mm. Jag skulle vilja på något sätt ha en enchant till pickaxen som stealth digging. Det hade varit nice. Mm. Det borde man kunna modda in. Det fixar Inks senaste gång. Vadå? Stealth pickaxe, gör en egen enchant. Så att det inte hörs när man pickar. Nej, vad tog min pickaxe vägen? Där. Nej! Den är stealth så du ser den inte. Den är osynlig till och med. Boom! Whip it. Ja. Kom inte hit. Snälla, kan jag få komma lite bara? Kan jag få vara med lite Käft. Längre? Jag bygger in mig i obsidian. Gör du det? Det var ambitiöst. Mm. Då hämtar jag min lilla obsidian pickaxe. Din lilla petare, den petan. Nej, men vad fan? Jag kan inte ens räkna. Nej. Nej, jag vet. Så ja. Var en sån sak. Så ja. The amount of trä överallt här just nu. Jag gillar inte det. Nej, för det tar sån tid att hugga igenom. Man ska egentligen ha haft en yxa också. Ja. Där. Åh, jag fick ett äpple. Grattis. Mm, nice. Ja. Tack. Frågan är vart ni är. Varför får jag inga diamanter? Säkert. Oklart. Du har ju säkert hur mycket diamant som helst. Nej. Gör man en sån då? Behöver man läder för sköld? Jag hör dig, Whippet. Vadå då? Vadå då? Så. Det var inte jag som enchantade. Nej, inte jag heller. Det var figen. Det var inte jag som enchantade. Katastrofträtt! Katastrof! I'm on a roll. Poop, poop! Don't do poop in my soup. Poop, poop. Poop, poop-a-doop. Poop-a-doop. Poop-a-doop-a-doop-a-doop. Jinx! Jag vet det! Kom Nej, kom till mig! Fan vad diamanten jag missat här borta. Ni? Ja. You fellow people. Nej, jag vet inte. You fellowship of the diamond. Nej! Åh, det är jävla ljud. The Fellowship of the Diamond, vad är det du säger? Jag har inte sett den filmen. Nej. Grym! Det är ett gäng hobbitar som springer upp. Sluta. Dumpa diamanter i en vulkan. Kan ingenting. Och det är någon här. Kan du inte din hobbithistoria, Whippet? Nej, den kan jag faktiskt inte. Jag blir så här, jag undrar om jag har gått in i någon annans gång nu. Jag vet inte, jag tappar bort mig själv. Hör du det här? Vad är den där då? Figen!
Är det du som låter? Vad är det? Är det du som låter? Nej, jag låter inte. Jag snikar ju som en gammal track. Truck. Boom, boom. Nej, men på riktigt. Ja. Åh. Åh. Vad är det för gen? Ska ni gänga upp er på mig? Ja. Vadå ja och le? Aj. Det där var ena tratten i alla fall. Och den andra tratten, nej, det vet inte jag. Aj! Och paniken. Mm. Kärleken. Kom igen. Det blir så tyst och lugnt när man... Jag är rädd, Whippy! Ja. Nej! Fan är det? Inte slåss nu, pojkar. Bara för att vi kan. Nej! Fan, min pickaxe börjar bli sönder. Nej, men! Du kör hårt på den där taktiken, alltså. Visst gör jag. Hör du att han är på väg här, eller? Jinx. Nej. Du springer rätt in i famnen på väggen. Ja, det tror jag inte. Matt Damon? Tjena, mitt bena. Vem är som är närheten? Det är ju Lillen. Det är Lillen. Är det du eller? Nej. Det är Lillfiggen. Oh. Nej! Fel knapp! Trott! Mossa! Jävlar, Jinx är ju här också. Nej! Inte slåss när jag tittar bort! Ditt jävla fisk. Är det något som är död? Nej. Du kan inte dubbelwheelda. Nej, men det ser coolt ut. Nej, inte slåss i hålet. Jädra hål. Nej! Aj! Nej! Det här går inte för sig. Blir jag DP'ad här nu? Men dö då! Fan! Det är du och jag, Whippy. Hur var det man späckade annan? Ja, jag tror du trycker på ett eller någonting. Ett. Jag ser det. Och så, där. Fast där kunde du inte haft lika mycket HP kvar som du hade sist, va? Nej. Jag hade 6 eller 7 i hjärtan. Tack. Och den med. Den med. Boom. Boom. Whippet. Ja. Prata lite med mig. Nej. Prata med mig. Jag vill inte. Prata med mig. Vill inte. Teleport play. Jo. Prata med mig. Jag vill inte prata med dig. Nej, skit i det då. Prepare to die! Jag hoppas inte springer åt fel håll, wink wink. Nudge. Åh, kläs näsan. Åh, vad gud. Aj! Sluta! Vad har du för protection på dig? För det är det det handlar om nu. Jag dör nu. Mycket är du kvar? Tre och en halv eller fyra hjärtan. Jäklar, vilken pers. Det var de längsta fighterna, svärdsfighterna ever, tror jag. Det blir ju så när alla har diamonds på sig. Ja, protection 1 och sharpness 1. Åh, jäklar. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Och besök även Jinx kanal. Gör det. GenXLP. Yeah. Oh yeah. Och så titta gärna på fler videos. Måste se ni här på skärmen. Just det. Ja.
Tryck, tryck. Ja, så ses vi nästa avsnitt. Ja. Ha det bra! Hejdå! Hejdå! Hej! Hallå, hallå! Hallå.